Okej, så Pontus har valt att gå ut på sin YouTube-kanal och be om ursäkt. Det var precis det här som vi ville att han skulle göra. Det var det här vi strävade efter. Vi ville såklart också att han skulle betala tillbaks alla de här pengarna till föräldrarna, men än så länge så vid jag vet så har ingen fått tillbaka en enda Krona. Men Pontus ändå valt att gå ut och be om ursäkt trots att han inte tycker att han har gjort någonting fel och det kan vi ju bekräfta i de här tidigare videos jag gjort när han det här samtalet som han har med Elona där han själv säger att varför ska jag be om ursäkt när jag inte gjort någonting fel? Nej, men jag. jag det liksom för det som Varför ska jag be om ursäkt för någonting som om jag inte har gjort något fel? Om du vad jag menar. Även i hans förlåt video så bekräftar han själv där att han tycker inte att han har gjort någonting fel och han säger att majoriteten av alla de som har ringt in till det här numret har varit medvetna om att det kostar pengar. Vi vet att det här inte är sant, för om majoriteten av alla de som har ringt in har varit medvetna om att det kostar pengar, då undrar jag hur många människor som faktiskt har ringt in. För varje dag så får jag fler och fler meddelanden. Jag läser mina kommentarer på mina videos och jag ser fler och fler personer som faktiskt har blivit blåsta på pengar, som har ringt de här samtalen och eh, inte haft en aning om att det kostar pengar. Så när det i början var ett 20-tal och som sen blev ett 30-40-tal så kan jag säga att just nu är vi uppe i ja, åtminstone 50-60 personer som jag faktiskt har fått bekräftat för mig eh, har ringt in utan att veta om att det kostar pengar. Så om majoriteten vet om det, eller som Pontus Rasmussen själv säger, 95% vet om att det kostar pengar, då undrar jag hur många som egentligen har ringt in och hur mycket pengar du egentligen har tjänat på den här skammen om man säger. Alltså jag, jag vågar nästan gissa på att det det är nog mer än 100 000 kronor som du faktiskt har tjänat på det här. Men han har nu valt att gå ut i en väldigt, väldigt dramatisk snyft video och be om ursäkt till svenska folket av någon anledning, men också till de här föräldrarna och barnen som blivit påverkade av det här. Grejen är den, han gör inte det här för att han faktiskt genuint menar det, utan just nu så har han panik, han tappar följare för varje dag och då känner han att jag måste göra någonting nu innan det är för sent och då väljer han att gå ut och gör en otroligt dramatisk förlåt video Den han använder två kameravinklar. Han ställer upp ett bord med en vanlig vägg och någon lampa. Han har liksom förberett det här extremt noga. Han har hämtat ett glas med vatten, sätter sig ner, tar ett djupt andetag liksom och har väldigt dramatisk pianomusik i bakgrunden och sen så börjar han då prata och jag känner av direkt att han skådespelar och han gör det inte bra heller, utan det är terrible. Alltså, det är extremt dåligt skådespel, men det är skådespel och han säger då att jag är inte mer än människa. Men om du nu är människa, varför beter du dig precis som en robot? Du pratar monotont och det låter precis som att du läser från ett papper som din mamma troligtvis har skrivit till dig. Säg att din mamma är inte så hemsk som man kan tro. Hon lät känslorna ta över och tillsammans sa vi alla något Din video är fyra minuter lång och två av dessa minuter så ber du halvt om ursäkt samtidigt som du skyller ifrån dig och säger att du inte har gjort någonting fel eller att folk har liksom inte helt enkelt lyssnat på dig och de andra två minuterna så börjar du prata om någon vän till dig som har gått bort i cancer som inte har ett skit med det här att göra och då har du bestämt dig för att nu ska du göra en challenge för du älskar challenge så mycket så du ska du helt enkelt skänka pengar till Barncancerfonden. Detta gör du enbart för att få sympati och för att visa att du är en bra människa. Och detta hade nog kanske fungerat om det inte vore så att du gör något så smutsigt som säger att det är ni som avgör hur mycket jag ska skänka för att för varje person som prenumererar efter den här videon så skänker jag en krona. Alltså vad är en krona? Så skulle du få alltså till exempel nu tusen prenumeranter, då skulle du skänka tusen kronor. Problemet här är att du har fortfarande inte betalat tillbaks några pengar till de föräldrar som du blåst. Och jag tror att du har nog tjänat uppemot 100.000 kronor på det här. Så hur mycket du än skänker, hur mycket prenumeranter du än skulle få av det här, så är det fortfarande inte dina pengar du skänker. Utan det här är ju återigen bara ett hån mot de föräldrar som du har blåst. För nu är det de som ska donera pengar, sina pengar, och du ska få prenumeranter för det. Samtidigt som du ska försöka se bra ut i barns ögon. För barn förstår inte vad du håller på med. De förstår inte att du lurar dem. Du har blåst föräldrar som faktiskt förlorat sitt barn i cancer och nu ska du använda dig av barncancer i din sjuka PR-kupp för att du ska få mer prenumeranter. Detta påminner väldigt mycket om när Logan Paul förstörde sitt varumärke efter att han filmat en död kropp i en skog och då efter det, här för att rädda upp sitt eget skinn eller rädda sitt eget varumärke gick han ut och donerade väldigt mycket pengar till en välfärd som förebygger självmord. From this point on I want to make an effort to contribute and immerse myself in the conversation so I'm pledging to donate 1 million dollars to various suicide prevention organizations with the first 250,000 going immediately to the National Suicide Prevention Lifeline so they can increase their capacity to help those in need. Skillnaden mellan dig och lagen Paul är två saker. Nummer ett, han skänkte väldigt väldigt mycket pengar och det var hans egna pengar och han krävde inte någonting tillbaks för det. Du skänker bara pengar om du får prenumeration och då kommer du inte ens skänka dina egna pengar utan du kommer skänka de pengar som du har blåst föräldrar på. Så du ska få de här föräldrarnas barn att börja prenumerera på dig igen så att du kan skänka dessa barns föräldrars pengar till Barncancerfonden. Pontus fick väldigt mycket dislikes och väldigt mycket kritik i kommentarerna på hans senaste video där folk säger att du är inte genuin med din ursäkt. Man kan se att det är fake man ser att du skådespelar och att du använder Barncancerfonden som ett sätt att försöka se bättre ut är bara smutsigt. Han valde då att skriva en kommentar som han sen fäste i kommentarsfältet och han skrev så här. Hej. Jag vill bara förtydliga att jag är 100% genuin i denna video. Utan skådespel. Ni som säger att jag skänker för lite pengar till Barncancerfonden, det är ni som avgör hur mycket. Tänk på att varje krona är mycket bättre än noll kronor. Plus att denna video ökar medvetenheten om organisationen, så visa att ni vill hjälpa till istället för att vara en butter och ta emot min ursäkt. Alla gör vi misstag ibland. Jag tycker det här är så ett vidrigt beteende. Vadå det är ni som avgör? Du kan själv ta, säg 5000 kronor, skänkt till den här organisationen och du behöver inte göra en video om det, du behöver inte gå ut med det utan bara göra det om det faktiskt var så att du verkligen brydde dig om någon som du känner som har gått bort i cancer. Jag tycker det är så vidrigt att du använder en död människa för, för din egen vinning, för att du själv ska växa på Youtube. Du använder alltså någon vän till dig som har gått bort. All den respektlöshet mot den här personen som har gått bort och den personens familj. Det är så att jag kan liksom inte riktigt greppa det. Men det är så respektlöst att du använder en död människa för din egen vinning. Du valde även att gå ut på din instagram story och lägga ut bilder för att få ytterligare sympati. Du skriver alltså så här på din instagram. Efter det hat och hot som jag har fått under den sista tiden så har jag insett vad som är viktigast i livet. Ens nära och kära. Ingen ska behöva dö i cancer. Och så lägger du upp en bild på dig själv när du låtsas gråter. Alltså, jag tror, jag tror inte barn kan förstå det här, men, men om man är vuxen och tänker sig in ett steg längre, kan ni se er framför er när han tar den här bilden? Han håller för sig här och, och försöker han låtsas gråter och tar en bild på sig själv och troligtvis direkt efter att han tagit den här bilden som är så falsk så skriver han den här texten och lägger ut på sin story. Men det som triggar mig mest är när han lägger ut den här bilden direkt efter. En bild på ett barn som har cancer. Och så skriver han “Därför kommer jag skänka pengar till Barncancerfonden för varje ny prenumerant jag får. Om du inte redan prenumererar på min YouTube-kanal med ditt slash dina konton, gör det så donerar jag mer pengar. Hjälp mig sprida budskapet Varje person räknas, tillsammans är vi starka. Och längst ner kan man stå att det står Visa mer, vilket innebär att han har alltså valt att länka sin YouTube-kanal till den här bilden. Förstår ni, förstår ni hur vidrigt det här är? Jag vet inte, alltså, barn vet jag förstår inte det här. För att när jag går igenom hans kommentarsfält och läser kommentarerna, då inser jag hur mycket barn som följer honom och hur lättlurade barn faktiskt är. Jag tänker att jag ska läsa upp några kommentarer av de som står i hans kommentarsfält så kommer ni förstå precis vad jag menar och varför det här är så vidrigt och manipulativt mot just barn. Det här var en väldigt bra video och modigt av dig att be om ursäkt så jag ska prenumerera nu. Pontus, du är bäst! Du gjorde mig tårögd. Jag prenumererade på din kanal från denna video. Jag hoppas verkligen på att min prenumeration ger den där enkronan till Barncancerfonden. Det är de värda. Hoppas det var sant. Det vart modigt av dig att säga förlåt. Förstår ni vad jag menar med att det är barn som kommenterar detta? Du är så kärleksfull. Du behöver inte vara ledsen. Alla tycker fortfarande om dig. Nej, det gör de inte. Bara för att du ger pengar till Cancerfonden så prenumererar jag på dig nu. Pontus, det var bra att du sa förlåt. Du har gjort fel och du beda om ursäkt. Pontus, du är värd att gå vidare. Jag förlåter dig Pontus. Så nu är allt löst. Såklart prenumererar jag nu. Pontus lurar dessa barn genom att spela på deras känslor. Men barn förstår inte det. De fattar inte att de blir lurade. Han spelar på era känslor och han måste ha någonting tillbaks för att ge någonting. Och när han väl ger någonting så ger han inte ens någonting som är hans utan han ger någonting som han har blåst andra människor på. Han blåser era föräldrar så att de ska betala pengar till Pontus Pontus tar dessa pengar och köper tillbaks er barn som prenumeranter Pontus valde även att dela den här videon på både Youtube, sin Instagram och sin TikTok Och den här videon har nämligen hamnat etta på trending vilket jag tycker är helt sjukt Youtube pushar detta skamliga beteende där man kan använda barncancer för att växa på Youtube Grejen är, jag vill att alla som ser den här videon ska förstå att det finns faktiskt människor som verkligen bryr sig. Och jag ska läsa upp ett meddelande som jag fick som faktiskt gjorde så att till och med nästan jag blev tårögd. Hej. Har du kontakt med föräldrarna som hade ett cancersjukt barn som gått bort? Det är nämligen så att efter jul så rensade mina barn bland sina leksaker eftersom de fick så mycket nytt i julklapp. Jag pratade då med mina barn om värdet av att bidra med något till de som har det värre än en själv. Vi bestämde oss därför tillsammans för att vi skulle sälja sakerna och ge pengarna till ett välgörande ändamål. Jag vet själv hur det är att ha ekonomisk kris, Du jag är sjukskriven och har den minsta ersättningen man kan ha medan min man studerar. Att få en hög räkning när man har dålig ekonomi kan vara förödande. Så därför skulle jag vilja sälja sakerna och skänka pengarna till den familjen. Om de vill ta emot det såklart. Eftersom att jag inte vet vilka de är och om de vill höra från en främling så tänkte jag höra om du kanske kunde fråga dem åt mig. Det har alltid varit viktigt för mig att mina barn lär sig att man ska vara en bra medmänniska precis så som mina föräldrar lärde mig. Saker är just bara saker, men för någon annan kan det betyda så himla mycket mer. Genom att sälja sakerna och skänka pengarna så får de lära sig hur bra det känns att bidra till att någon annan får det bättre. Så det är ett väldigt bra sätt för mina barn att lära sig att tänka på att hjälpa andra som kanske inte har det så lätt. Mina döttrar är vana vid min smärta och allt som kommer med den. Till exempel att mamma kan inte alltid ligga på golvet och leka rullstolen, hissen i trappan och att jag vissa dagar inte kan gå upp alls. Därför använder de ofta just Youtube dock väldigt begränsat med föräldraspärr för att komma bort när jag mår som sämst eftersom att det är jobbigt för dem. Så när jag hörde om familjen med barnet som gått bort så kändes det verkligen som ett självklart val. Till och med min treåring hoppade av glädje när vi rensade och pratade om att sälja eller ge bort sakerna i välgörande syfte för att göra någon annans liv lite bättre. Det gör mig såklart superstolt som mamma att mina döttrar, åtta och tre år, har sån empati och så extremt stora hjärtan. Och det här är inte det enda meddelandet jag har fått där folk faktiskt vill hjälpa dessa familjer genom att skänka pengar. Så det finns väldigt, väldigt mycket fina människor där ute men Pontus Rasmussen är definitivt inte en av dem. Så till alla de barn där ute som inte förstår att Pontus lurar er. Jag är jätteledsen att behöva säga det men han är inte er kompis och han bryr sig inte om er. Det enda han bryr sig om är att ni ska följa honom, betala för medlemskap och köpa hans kläder och tavlor och, och allt det här som han säljer till er. Han vill ingenting annat än att just tjäna pengar på er. Så till alla er där ute som faktiskt bryr er om sjuka barn Skänk en krona till Barncancerfonden själva istället för att prenumerera på Pontus Rasmusson så han gör det. Och till alla er barn som faktiskt vill skänka en krona, fråga mamma och pappa om det är okej okay, ifall de kan skänka en krona åt er. Jag kommer själv göra som så att jag kommer skänka 100 kronor här och nu och jag behöver inte ha någonting för det. Ingen behöver följa mig för att jag ska göra det, ni behöver inte ens likea den här videon för att jag ska göra det utan jag kommer själv skänka 100 kronor av mina egna pengar och jag, jag är långt ifrån rik men 100 kronor kan ändå komma rätt så långt för att om 1000 personer skänker 100 kronor var så blir det 100 000 kronor. Så jag kommer skänka 100 kronor från mina egna pengar och ni behöver inte göra någonting för det, ingen ni behöver följa, ingen behöver liksom likea eller någonting utan jag skänker 100 kronor och de som faktiskt känner för att göra det kan också göra det, för jag kommer länka Eh, Barncancerfondens hemsida i beskrivningen så är det så att man vill skänka pengar istället för att prenumerera på Pontus Rasmusson så har ni möjligheten att göra det. Och det går att skänka en krona om man vill också. För de har nämligen ett swishnummer som man kan välja själv vilken summa man vill skänka. Och jag kommer skänka 100 kronor. Då ska vi se. Det är väldigt enkelt. Jag går in på barncancerfonden.se. Jag ser att de har ett swishnummer här. Jag väljer att jag vill swisha. Jag tar mottagare och skriver in 90, 20, 900. Belopp, 100 kronor. Klar. Swisha. Jag kommer såklart skriva in min kod och det här kommer jag att vara tvungen att klippa bort. Så ska vi se. Vad god vänta. Din betalning är skickad till barnkassafonden. 100 kronor. Och svårare än så är det inte. Ni behöver absolut inte prenumerera på Pontus Rasmussen för att han sen ska skicka en krona per prenumerant. Jag har precis här nu köpt bort Hundra prenumeranter från Pontus Rasmussons Youtube-kanal. Så snälla gör mig en tjänst, prenumerera inte. Jag tycker det här är sjukt smutsigt sätt att försöka tjäna pengar på, att försöka få tillbaka sina följare på. Återigen, det är Pontus Rasmusson vi pratar om. Ingenting kommer troligtvis chocka mig från och med nu. Jag antar att det här är sista videon, men när det gäller Pontus Rasmusson, det är precis som Elias affär Det känns som att det kommer komma upp saker hela tiden. Så att jag lovar ingenting, det kanske, kanske blir en video till, I don't know. Men förhoppningsvis så kan vi gå vidare och göra riktigt fire content. Det var egentligen allting för den här videon hörni. Tack så jättemycket till alla som väljer att prenumerera, väljer att likea videos och dela videos och kommentera och få Shit alltså, det är helt sjukt. I tisdags då hade jag faktiskt 17 000 prenumeranter, exakt nästan 16 800. I tisdags så nådde jag 17 000. Idag så ligger vi på 33 000 prenumeranter. Jag har inte riktigt kunnat stanna upp så här och tacka allihopa som faktiskt väljer att prenumerera på min kanal. Jag har krigat med Youtube nu i typ tre års tid och jag trodde att det skulle gå fort för mig i början. Jag tänkte så här, men jag har varit med i tv det är bara att börja med Youtube så kommer du bli stor på Youtube och kunna jobba med det. Nu har jag ett vanligt kneg och eh, trivs jättebra med det. Så att jag, jag har slutat sikta på det här som, som att det ska bli mitt jobb men jag tycker det är väldigt kul att göra dokumentärer och sådana här typer av videos och eh, det är extra roligt att ni gillar att titta på det. Så återigen, tack så jättemycket till alla som supportar. Ha en jättetrevlig dag så hörs vi. Peace!